Det var först i 1999 kanske, första Rodefotos. Första gången någonsin jag använde kameran för att ta en bild som jag visste då skulle sen bli konstverk. Jag tror att det var det som lockade mig, var att det fanns en markmaking, det fanns ett språk där på de här gamla, alltså vi pratar om väggar ute på landet, va? Som hade lagrats i olika moment med olika asfaltmassor som hade olika färger och sen bleknade efter tiden. Och den här processen var en slags slentrian måleri som skedde på helt andra villkor än de estetiska villkor. Utan det hände bara, alltså ingen hade någon kontroll över det. Och i slutändan så blev det en målning, enligt min mening. Inspirationen till Gulf Coast Labs var ju en aerial avbildning. Det var en helikopterbild av en fotograf som heter Smiley Poole som jobbade på någon tidning i Houston, tror jag. Jag ser inte dessa bilder som dokumentärer när det gäller det humanistiska eller mänskliga sidan det hela. När vi Nils och jag var i Mississippi så träffade vi åtskilliga människor som var påverkade av det här tragedi. Och pratade med dem, vi träffade dem, vi intervjuade dem i vissa fall. Men bilderna var rätt så kalla. Vi följde en viss protokoll som vi hade från början. Att vi skulle plåta av strippade husgrunder. Och det gjorde vi genomgående över en 3 veckors period. Va? Vi rörde inte vid någonting, kan jag lova, på de här grunder. Utan vi på så sätt var det dokumentärt. Efter 3 olika faser med att använda storformatskamera och plåta av ytor. Det var Rhodes, Valencia, rivningsfasader och sen det här med Mississippi Gulf Coast Labs. Så känner jag att jag vill komma in i en annan dimension med avbildning och använda fotografiskt material. När jag landade på väg till Mississippi så landade jag på Dulles Airport i Washington DC. Och på väg ner, när man svänger runt då, så tittade jag ut genom fönstret. Och såg jag den här ganska burlesk villa förort där gatorna svängde runt och villorna var väl placerade. Sånt finns i Sverige också, men det är väldigt typiskt för USA. Jag hade redan börjat med tillplattade dockhus och sätta dem i olika formationer. Sen såg jag detta och tänkte att det här är för bra. The Garden är uppgjort av ett snitt som är speglad 4 gånger koncentriskt.
Men den hette inte The Garden från första, den hette Chantilly länge. Så jag utvecklade dels bilden och dels min idé, mål kring den här bilden. Så sakta men säkert så började jag fundera kring, mer och mer kring den här idén om The Garden. Och det är en självklar biblisk referens. Jag vet inte vad jag tycker om det där. Du vet, det som jag gör med sånt i min konst blir så lätt banaliserat. Va? Eller den är banal. Och det i sig är okej, va? Att den är banal. Det är okej. Det är inget problem. Men gungan mellan verkligheten och min konst ibland är obekväm för mig. Så jag undrar om jag ska inte bara måla det.